Välkomna till Tegelsmora kyrka idag på söndagen före pingst, då ämnet för dagen är Hjälparen kommer. Det här är en digital gudstjänst och vi lägger ut den för sändning den 16 maj. Dagens kollekt går till ACT Svenska kyrkan. Det går bra att betala kollekten med Swish till nummer 123-401-5459. Vill man följa med i dagens texter så finns de på sidan 1440 i psalmboken. Och vi läser från första årgångens texter. Och vi får be. Gud, du som är sanningens ande, låt din nåd vila över oss och led oss djupare in i livet med dig. Vi ber om lyhördhet och frimodighet. I Jesu namn. Amen. Och så ska vi få slå upp psalmboken till psalm 197. Den blida vår är inne. Dagens inledningsord är hämtade ur en dikt utav Atle Burman. Kom kärlekens ande. Kom kärlekens ande från höjden till frysande hjärtan på jord. Kom kärlekens ande från höjden. Kom kärlek i gärning och ord. Kom öppna vårt hjärta. Kom öppna vår blick. Att var och en lär sig att ge och osjälviskt känna och se. Guds eviga gränslösa kärlek. Kom kärlekens ande från höjden. Kom sanningens ande från höjden till människans tanke och liv. Kom sanningens ande från höjden och lögnernas skuggor fördriv. Kom upplys vårt hjärta, kom upplys vårt liv. Att människosjälen kan bli fri från ångest och fångenskap fri. Och skådar Guds eviga sanning,
kom sanningens ande från höjden. Gud, jag är delaktig i världens synd och bekänner nu inför dig den synd som jag bär ansvar för. Förlåt mig i Jesu Kristi namn. Och tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I ditt namn. Amen. Dagens episteltext är hämtad ur Romarbrevet kapitel 8, verserna 16-18. Anden själv vittnar tillsammans med vår ande om att vi är Guds barn. Men är vi barn, då är vi också arvingar. Guds arvingar och Kristi medarvingar. Om vi delar hans lidande för att också få dela hans härlighet. Jag menar att våra lidanden i denna tid ingenting betyder mot en härlighet som ska uppenbaras och bli vår. Gud, vi tackar dig. Då ska vi få slå upp psalmboken igen. Psalm 522. Och dagens evangelietext kommer från Johannes evangeliet, kapitel 15, 26 till kapitel 16, 4. Jesus sa, när hjälparen kommer, som jag ska sända er från Fadern, sanningens ande, som utgår från Fadern, då ska han vittna om mig. Också ni skall vittna, ty ni har varit med mig från början. Detta har jag sagt er för att ni inte ska komma på fall. Det ska utesluta er ur synagogerna. Ja, den tid kommer då den som dödar er tror sig bära fram ett offer åt Gud. Och detta ska de göra därför att de inte har lärt känna Fadern och inte heller mig. Jag har sagt er detta för att ni, när den tiden kommer, ska minnas att jag har sagt det. Lovad vare du,
Kristus. Säg att ögonen får dig att känna, att lyssnande öron kan se och smaken den får igenkännandets doft, precis som om Gud är här bredvid. För aldrig ska du behöva gå ensam. Vi befinner oss i en tid mitt emellan, några enstaka dagar mellan Kristi himmelfärdsdag och pingst. Och vi väntar. Men vad väntar vi på? Jesus sa: när hjälparen kommer, som jag ska sända er från Fadern, sanningens ande som utgår från Fadern, då ska han vittna om mig. Med de orden så tror jag att vi alla någon gång har fått uppleva det märkliga i att se hur vinden tar tag i trädtoppar och får dem nästan att krokna. Vi kan till exempel se det genom fönstret i våra rum, och då vet vi att det blåser. Vi vet också oftast åt vilket håll. Och så är det, tror jag, med anden. Vår erfarenhet och kunskap sätter ihop den upplevelsen så att vi vet hur vi ska förbereda oss för morgonens promenad. För du, kom lite närmare så ska du få höra att hjälparen kommer. Jesus sa: också ni skall vittna, ty ni har varit med mig från början. Detta har jag sagt er för att ni inte ska komma på fall. De ska utesluta er ur synagogerna. Ja, den tid som kommer då den som dödar er tror sig bära fram ett offer åt Gud. Ja, traditionen att berätta om sånt som människan tycker är viktigt, den har nog alltid funnits, och den har funnits med från första början. Dåtidens vittnesmål, det kan vi kanske jämföra med dagens informationsflöden. Vi gillar och vi delar inlägg, statusar, och vi följer influencers för att vi vill hänga med. Lärjungarnas uppdrag att fortsätta berätta om Jesus, hans liv och hans död, ja, det kan jag tänka var inte så lätt. Att återigen fortsätta att berätta om den man som såg som ett hot mot etablissemanget. För det medförde ju också en fara för dem själva. Men med den kunskap om vad som hände sen och med den erfarenhet som vi har fått och fått ta del av är också vad som gör det möjligt att komma ytterligare en bit på väg. En bit på väg på den här fortsatta dagspromenaden. För kom och ta ett steg till så ska du få se hjälparen kommer. I min Gud har jag funnit.
han sa också: och detta ska de göra därför att de inte har lärt känna Fadern och inte heller mig. Jag har sagt er detta för att ni, när den tiden kommer, ska minnas att jag har sagt det. Det är inte alltid lätt att vilja våga möta okända mål och meningar. Att introducera och välkomna skaparens gränslösa verk. För människan är oftast försiktig om naturen, om än nyfiken. Vetskap om okunskap och rädsla för trons innersta verkningar, ja, det kan vara svårt att förstå. För är det säkert, tryggt, sant, är det rätt? Jo, ja, jag tror det. Jag har inte lärjungarnas konkreta förståelse av livet med Jesus. Men jag bär med mig minnen. Minnen om Bibelns berättelser, där jag förhoppningsvis får greppa tag om det okändas kända. Det är nästan som att söka tyngden i ordets vikt och förstå att dess ok är det lättaste att bära. Och med det fokuset så får jag fortsätta att stega vidare på min kvällspromenad. För du, kom riktigt, riktigt nära. För det är minnenas dofter och smak som finns här när hjälparen äntligen kommer. Allt detta och mer därtill är delar av allt som hör ihop. Jag tror på Herrens ord och jag tror på de verkningar som speglar dess rikedom. Där du är ett och samman med livets och trons frågor och svar. Vi får fylla våra lungor med den närvarande andens luft och låta våra hjärtans rop bereda plats för lovsång. För den värld dit anden för oss och till glädje för vår tro. Så ska vi få stämma in i kyrkans trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himlen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heligas samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så ska vi få be tillsammans i kyrkans förbön. Och vi ber:
Gud, livgivande ande i våra hjärtan och i hela skapelsen. Till dig som sänder ut din ande och alltid är vid vår sida kommer vi. Tack för att du hör vår bön. Och du möter oss med kärlek. Vi ber dig Gud att sända hjälparen, den helige anden, in i världens nöd. Det är så svårt när din värld tappar riktningen, när vi missar och inte längre ser våra mål. Vi ber om hjälp att finna lösningar och sammanhang som kan lyfta krigens, orons och rädslans ok i hopp om en ny förståelse för vår värld och för varandra. Tack för att du hör vår bön. Och du möter oss med kärlek. Hjälp oss att lyssna till andens röst genom allt buller och brus som fyller vår vardag. Vi ber för dem som behöver trygghet, för dem som är sjuka, för dem som är ensamma och för dem som behöver en kram. Tack för att din ande alltid finns mitt i din älskade värld. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för vår, tack för skapelsens under, för färger och nyvaknad växt. Hjälp oss att lyfta vår blick så att vi ser var vi kan behövas som bäst. Förlåt om vi tappar bort vägen, när vi glömmer att kärlek är störst. Och Gud, tack för att du hör vår bön. Kom Gud med din helige ande och gör vårt liv nytt och ljust. I Jesu namn. Amen. Då ska vi tillsammans också få be den bön som vår Herre själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och så ska vi få slå upp våra psalmböcker. Psalm 711.
Då ska vi också gemensamt få be om välsignelse. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vänder sitt ansikte till oss och ger oss frid och fred. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen.